Hej allesammans, mitt namn är Mattias Martin, eller vad fan jag nu heter. Och skärtligt välkomna ska ni vara tillbaka till Escapist 2 med... Vänta, förlåt, vad sa du nu? Idag, kära tittare och kära Bonripper, ska vi fly förhoppningsvis från det här fängelset. Du sa att vi borde helgardera oss, men jag sa nej, jag tror att vi klarar det ändå. Jag tror på min plan som vi hade i förra avsnittet, som jag inte kommer ihåg just nu. Jo, våran plan var att vi skulle upp och åka iväg med helikopetern. Det här kommer vi göra idag. Så är det. Exakt, jag hittade en fil precis, jag ska gå längre. Ja, bra, men då har vi en extra plan också. Så att en plan B kan vara bra att ha, för att jag hade ingen aning om det här skulle funka eller inte. Så att... Du sa ju precis att det skulle gå bra. Ja, men jag... Vänta, jag kan ta din fil då, för jag kan uppgradera våran flimsy cutter. Ja, just det, men det är breakfast time. Eller har du redan varit här? Ja, jag har redan varit här. Kolla, adrenalinshoten ligger kvar där. Ja, ta den då. Och så blir du skjuten i huvudet. Ja, den är inte kontraband, nej. Nej, nej. Varför skulle en adrenalinshot vara kontraband? Adrenalinshot låter ganska kontraband. Nej, jag kollar i min låda. Vad är min människa för en människa? Vad, kollar i din låda? Ja, det kanske ser lite misstänksamt ut när jag har 6 döda råttor vid min bänk. Det var så många råttor så jag var tvungen att stanna upp och räkna dem. Det är inte så att man ser hur många det är, utan det är liksom man måste räkna dem. Ja, men så man bäddar får man ligga. Ja, men jag har inte bäddat med döda råttor så jag vill inte... Vad fan är det? Okej, okay, så nu har vi en bra flimsy cutter också. Eller en lightweight cutter har vi. Vi ska väl visa kanske de som tittar vad tanken är med den. Om det är så att det som vi har tänkt går åt skogen. Eller som jag har tänkt gå åt skogen. För du litar ju inte riktigt på mig. Du tror ju att vi ska gå upp till vänster istället för höger. Jag tror du kommer dö direkt. Tror du att jag kommer döda mig? Nej, jag tror att du kommer dö direkt. Vad är jag för snabbare? Ja, fan, Bone Ripper är lite som The Flash nu, va? Jag tänkte att det här huset är det riktiga huset. Så vi har varsin rustning då. Du rustar på det huset vid andra sidan här. Vad är det man vinner om man har rätt då? Man vinner en gratis massage. Från vem? Ja, från en av vakterna självklart. Ja, nice. Men det finns här inne. Nu är det jobb. Och här inne. Ja. Och här inne så finns det vents som leder upp till taket på den här byggnaden. Och det betyder att det finns inga bord i de ställena. Så vi måste ta och faktiskt bygga ett eget bord av antagligen färgburkar. Ja, just det. Ja. Men jag tror ganska säkert att helikopterplattan är där uppe. Och helikopeten står och väntar på oss just nu. Ja, och det som jag tycker är lite brist... Alltså det som din plan brister i är att... Nej, den har inga brister. Det som din... En av din plans många brister är att... Varför skulle det vara så krångligt för The Glorious... The Supreme Leader Snoke? Alltså varför skulle han ha det så krångligt för sig att ta sig till helikopterplattan? För det stod ju i meddelandet att... Ja, han brukar gå och hälsa på en helikopter som kommer att landa där. Eller något sånt i den stilen. Skulle liksom The Supreme Leader Snoke klättra upp i ventilationsutrymmet bara för att hälsa på en helikopter? Skulle inte tro det då? Ja, men okej, vad är din tanke då? Min tanke är tanken som kan tänkas tänka i en tank på en bil. Min tanke är att vi ska gå in i det huset som faktiskt Supreme Leader Snoke eller Glorious Leader, vad det nu heter, har sitt kontor i. Och den byggnaden är, vänta lite, här! Så vi ska in i, du står och gömde dig bakom den där busken där bara, eller? Ja, vi kan stå och snoka lite här, bara. Ja, där har vi den röda dörren. Jag visste inte att han hade sitt kontor här. Jo, men det är där till vänster, du ser att han är där och går. Ja. Så vi ska gå in här och sen upp för den trappan, där tror jag. Och det ska vi göra vid första tillfälliga free time nu. Så du går till ditt hem, hämtar din contraband pouch. Och jag hämtar min. Glöm inte din nyckel också. Roll call, okej. Men sen är det free time, va? Det måste du ju. Jag har ingen aning. Okej, jag har gått på roll call. Jag frågar dig. Den här contraband pouchen, jag kan inte hålla den. Hur använder man den? Jag hade den bara i inventoryt sist. Det låter väldigt risky, jag tror inte på dig. Ja, men vi testade ju dig i förra avsnittet. Det var precis så jag gjorde, jag lovar. Free time, nu drar vi. Okej, nu drar vi. Okej. Det här kan bara bära eller brista, hej då. Jag klarar det. Jag klarar det. Går in här. Jag går upp här. Och då drar vi upp nästa trappa. Jag går upp här. Helikoptern. Vad står det? I need a fake gun, ja men det har jag. Bam, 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 bam. Aj, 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 aj. Va?
Ja, det är så jävla rätt. Hej då Supreme Leader Snoke, det här är våran helikopter. Han hänger med oss. Ja, oj, ja, han hänger verkligen med oss. Bio! Brukar hänga här. Vi släppte honom där. Nu kommer inte han. Hur ska han komma därifrån? Ah, de springer där. Ah. Ja, kolla, han blir förbannad. Men det där var det stället. Ja. Alltså jävla rätt jag hade. Jag får en massage av min bak. Wow, wow. Vad fick vi för betyg då? Ett A. Holy crap. För A, det var rätt väg. Det står där för. Nu har vi kört alla vanliga fängelsen. Vi har kört ett DLC-fängelse. Det finns andra fängelsen man kan köra. Okej, okay, nu, kolla här. Det är någon som har gjort en Mattin-site-utmaning. Tjena, vi har skapat ett fängelse till Mattin Boom och Stamsite. Hoppas ni gillar det. / Jakob W och Erik S. Jag tänkte bara säga det med att ni som tittar, om ni vill göra fängelsen till oss, om ni har det här spelet, så gör gärna det här, så kanske vi spelar just ert fängelse i ett annat avsnitt. Så är du taggad på den här nu, Mattin Site-utmaningen? Jag är alltså taggad, för jag vet inte hur bra man kan göra barn. Nej, kan precis. Man lägga in egen musik och liksom vad... Oh, tänk om det någon som har skrivit egen musik. Tänk om det är någon som har spelat in en låt som bara Mattin Boom och Stamsite. Varför skulle det vara det spelade sitt fängelse? Och så loopar den hela tiden. Mattin Boom och Stamsite ska fly från vårt fängelse. Mattin Boom och Stamsite. Och så byter den aldrig musik liksom. Okej, okay, jag startar det här fängelset nu. Undrar om det är någon så här cinematiskt intro också som det brukar vara. Oh! Det hade varit kul om att göra det. Nej, det var det inte. Men jag går in på min... Åh, här är mitt här är min cell. Det här är alltså Mattin Site-fängelset. Okej, okay, så vi kollar runt lite på fängelset där. Ja, det kan vi göra. Okej, men då springer vi hitåt. Båda sprang åt varsitt håll. Det är rätt så snyggt ändå. Ja. Här, de där, det känns inte som att de där övervakningskamerorna kommer göra särskilt mycket, men... Nej, de pekar in mot hörnet. Åt fel håll. Liksom... men, ja... Okej, så det här är alla celler här då, eller? Nej, det här borde ju vara typ guard-greven, eller vänta. Ja, men jag tror att det här är celler också. Nej, det är också celler, ja. Nu är det breakfast time, då får vi se hur lunchstället ser ut. Den snubbar bara rakblad i sin... Ja, kanske är lite skäggig. Men undrar om man kan göra någon sån här elaborate escape plan då om man gör egna. Ja, jag tänker också, hur fan går det? Eller är det bara för oss att gräva oss ut ur det här fängelset då? Ja, är det bara grävas ut genom alla fängelser? Liksom? Ja, det där... Jag hoppas verkligen man kan göra något elaborate. Vi kan kolla om det finns någon payphone. Du kanske de har skrivit egna meddelanden. Ja! Det hade varit så jävla kul om man kunde göra det. Åh, oh, det måste vi se. Jag måste bara plugga lite. Ja, jag med. Polisen vill också läsa min bok här. Jag ser väl att du läser boken. Hur man flyr från fängelset. 101. Nej, jag körde John Gulu del 2. Så han döp John Gulu, han är inte bara författaren utan hans böcker heter John Gulu också, eller? Ja, vad finns det för jobb förresten? Åh, oh, det borde vi kanske kolla här. Jag kollar här. Det finns inga jobb. Man kan inte tjäna några pengar i det här fängelset. Det är inga jobb! Vad är det här då? Här måste man ha contraband. Man får inte ha contraband om man ska gå in här. Här måste man ha contraband. Här måste man ha contraband. Åh, jävlar, vilka dusch! Det finns ju 1 miljard duschar. Holy shit. Hur man fångar är det? Jag vet inte. Det var inte så att det var så många när jag startade spelet. Här verkar de ju ha en jävla sniperställe också. Hundar har de i alla fall. Det är ju kul för dem och sånt. Men det hade jag velat jobba med. Ja, men det finns inga jobb i det här fängelset. Och är det här... Här är en röd nyckel bara man får komma in där. Vad är det här? Åh, det här är så här... Det är en helikopter! Wow! Kan man fly fan, från vi där? Drar dit. Men vi kan inte det för att man måste ha röd nyckel för att komma in här. Crap. Men det var mysig musik här, men det var ingen Mattin Boom och Stamsite. Vart kommer jag om jag springer här? Fan. Det var nog inte meningen att vi skulle gå här. Åh oh, nej. Nej. Oh, det är en bil. Va? Vänta nu här. Den här cellen är min cell. Är den? Ja. Då kan vi bara gräva oss igen nu. Ja, okej, okay, så vi måste göra. Ja. Vi måste göra ett val nu. Ska vi fly helikopter eller ska vi fly bil?
Jag tycker bil. Vi har aldrig flytt med bil, väl? Jo, nej. En gång. Nej. Jo, just det gjorde vi. Ja, för jag kommer ihåg det. För jag gjorde en tumnagel när vi satt i en leksaksbil. Oj, men vad är oddsen att det står en gubbe precis där? Ja, hallå, Alexis. Eller vad det nu heter. Det är ingenting upp dit, så jag vet inte varför du skulle gå upp där för. Okej, okay, går du och slår ner vakter så går jag och rensar lådor. Okej. Okay. Här är en vakt. Men det är en till vakt där. Jag tar den här vakten. Men vilken vakt ska jag ta? Jag tar den som jag vill ta. Men vilken ska jag ta? Jag vet inte. Just det, fan, det är lunch. Jag har inte varit där. Och jävlar vad vakten är på samma ställe, eller? Ni måste sprida ut det lite så jag kan slå ner den av. Eller jag menar, prata om mina känslor. Aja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 j. Kommer du? Help me please. Jag dog. Jag behöver, kan du find you? Jag behöver något vapen. Vad är lättillgängligt i ett fängelse? Typ ett maskingevär eller någonting. Jag har en mycket större cell än vad du har. Men vad fan? Du kan bara för att du har mer prenumeranter så ska du ha en större cell. Vad fan? Jag har till och med en flimsy pickaxe redan i lådan. Ja, men det här. Nu tycker jag att ni Jakob och Erik eller vad det heter som har gjort den här banan, ni särbehandlar lite här. Va? Fan. Jävla stampsite får allting. Och nej, nu kommer det en till här. Jag kommer att dö för av två stycken vakter som inte vill dö. Nej, men det är okej. Det är inte okej. Jag dog. Jo. Ja, men det är sånt, men som händer. Alla vakter går i en klump. Hur fan ska man få en liksom? Ooh. Gissa vad Martin Böhm hittade. Om vi kan göra en flimsy cutter så blir vårt liv ganska mycket enklare. Ja, vi kan bara åka till helikoptern direkt. Gud, bra idé. Nej, men bilen direkt. Va? Kolla på ventilationssystemet över våra celler. Inte jättesmart av dem som har designat det här fängelset om de vill hålla oss inne i fängelset. Vad raka vägen ut. Ja. Nu, Bone Ripper. Ja. Det är nu det är jag som är tårtsparde mördaren. Tårtsparde mördaren! Jag är tårtsparde mördaren. Du kommer inte ha chans. Nej! I'm Batman. Eller jag menar, jag är tårtsparde mördaren. Det här är tredje gången gilt. Jag försöker mörda någon i biblioteket. Tårtsparde mördaren, go! Tårtsparde mördaren, go! Tårtsparde mördare. Fan. Tårtsparde mördare. Ja. Och jag kan gräva. Nej. Med min... Va? Tårtspade. Kolla, jag gjorde ett litet hål. Ofta man kan. Kan jag ha sönder... Nej, det kan jag inte. Jag kan gräva med... Ja, testa gräva vidare då. Jag gjorde 97% med ett gräv. Så att man testa behöver... vidare då. Sluta, jag vill inte dö. Men nu kommer jag att dö. Jag är jagad! Maj! Det är lugnt, jag tar dem. Åh, vi tar båda två. Kom igen nu. Ah! Jag dödade en. Åh, jag kommer då. Ah, han hade gul nyckel. Kom, det var inte det jag vill ha. Jag har många vakter efter dig. Förlorar jag min tårtspade nu? Jag vill inte förlora min tårtspade. Det är den jag gör mina bästa tårtor med. Fan. Nej, jag tappade den. Tårt hade varit besviken på mig. Han tog mig in i det stället som var blockerat av med nyckel. What? Ah. Det gjorde du för mig med. Hur fan ska vi komma ut härifrån? Ja, just det. Vi kan inte komma ut, nej. What the crack? Men vad finns det för grejer här? Det finns kistor. Det är något som är lite fel. Jag hittade min damage när jag hade grävt i parketten med min tårtspade. Vi får bara hoppas att vi kan slå ner så pass många att det här hospitalet här fylls upp så att de är tvungna att ta sig till det andra sätt. Ja, vad kan vi annars göra, liksom? Jag tror att vi kan göra det, Anna. Vi måste slå ner så många vakter att det här fylls upp. Och kolla, de blir skjutna inomhus. Ha. Titta! Ah. Men varför blir de skjutna för? Jag vet inte vad vi ska göra, alltså. Vi får bara löpa amok, tror jag. Men kolla vad många... Vad mycket security vi får. Alltså, vad händer? Ja, vad kommer hända om vi får inte vara här inne nu? Döda folket! Jag dog. Fan. Roll call. Men hur fan ska det här gå? Jo. Jag har en idé. Om det blir lockdown, då kommer vi hamna i solitary och det är utanför.
Oh! Att jag inte tänkte på det, det är så självklart. Det här är inte bra för oss att de är här inne heller. För att de kommer alltid att öka security level. För de kommer aldrig komma ut. Men kan de öka security level? Jag tror det. Shit, det lights out och de har kravaller och ger. Jag är vi kör där, det är lika bra att slå ner folk. Slå ner folket! Aj, shit! Åh, vad det var bra på att slåss! Och jag slog ner dig! God blood on me! Ja, nu kommer vi till Solitaire. Ja! Din plan funkar! Yes! Jag tror inte det var meningen att vi skulle behöva göra så här, men... Varför går vi olika vägar? Jag vet inte. Min är snabbast, tror jag. Vi racear till den som kommer dit först. Och vem är först? Du vann! Först, ja. Försvinner alla vår security nu, eller? Var det? Ja. Så jävla smart du är, Marcus. Jag vet. Jag är the mastermind behind all this. Okej, men ska vi... Nu missar vi... Jag missar lights out. Oh crap! Det betyder att polisen kommer ta oss om vi inte gömmer oss på vägen hem. Return to cell är det nu. Okej, jag är inne i cellen. Jag fattar ingenting! Ja, nu kommer vi i alla fall få nya grejer, förhoppningsvis i lådorna. Så att, just det! Och så behöver vi bara en flimsig katter och sen kan vi dra åt helvete härifrån. Jag hittar en till tårtspade. Jag hittar timber och jag hittar tejp. En tårtspade kanske man kan använda till och med. Alltså, du kan ju gräva dig lite grann, men jag tror aldrig du kommer komma hela vägen. Man borde inte gå snabbare och gräva sig med tårtspade genom metallstängsel bara. Jag tror inte det där. Jag hittar en spear! What? Jag har ett spjut, jag har en tårtspade, jag har en tejp och jag har en knuckle duster. Behöver du ett vapen? I can hook you up. Har du massa filar och skit? Nej, jag har ingen fil. Bara yoghurt. Nej, jag skojar. Det går att lägga. Det var bara sämst. Alltså, jag har två pickaxes. Kan vi inte använda pickaxes till att höja den här? Du kan ju... Om du har två pickaxes så kan vi ju slås ut från min cell. Eller typ inte. Då måste vi ut först och sen in igen. Eller? För det är lådor där. Ja, men kan vi inte... slås ut i din grannes cell. Ja, men då gör vi det. Vi tar våra tecken. Ja, och slänger dem över. Du har. Så att vi möts vid min grannes cell. Jag ska bara få bort lite suspicion här. Jag sitter i ett skåp och surar. Det här är ju troligtvis inte det enda sättet att fly på. Men jag kan inte hugga den här. Det är en stenvägg. Va? Kan du inte hugga den? Nej. Men kan du gräva då? Marken? Ja. Ja, men jag kan. Men hur är det under? Ja, det är ingenting under. Okej. Okay. Ja, men då kör jag över marken. Det är för till. Med min tårtspade. Jag vet inte om det går fortare, men... Jag vet inte ens om vi kommer hinna. Jag har bara två dåliga pickaxes som skruvar mig. Så. Ja, men det går. Kom igen. Du kan! Jag tror på dig, Marcus. Det är 25% kvar av den nu. 10% kvar av den. Åh, nej. Men det... 1%! Jag gräver den sista, kolla nu. Vänta. Om jag bara har för tillräckligt med energi. Vänta, jag sover lite. Så, nu kan jag gräva. Jag måste dricka energidrick också. Varför kan jag inte... Hur mycket kräver det av mig för att göra ett litet... Så. Nu kan jag komma ner. Okej. Okay. Ja, då gräver jag här då. Vad gör det. Jag slår ner en vakt här i det här. Aj, fan. Jag kommer dö. Han tröttar ut mig. Han kommer trötta ut mig. Ah! Jag är så jagad. Shudderi. Du borde inte gå in hit. Aj, jag är död. Du, jag har slut på pickaxes nu. Vi kommer inte ens hälften. Fäck. Nej. Just det. Man kan ju göra uppdrag åt folk också. Där får man pengar för. Det. Det har fan glömt av. Fan, jag har inte gjort det på hur länge som helst. Nej, men det har varit så jävla onödigt. För har man ett jobb så tjänar man mycket mer än det. Ja. Det är fan sant. Vi kan ju uppdrag med folk. Nej, jag hamnar i det fängelset. Nej. Ah, ska vi se om vi kan lösa våra dilemma i nästa avsnitt, tror du? Samla lite pengar. Hitta någonting som kan göra så att vi kommer ut på något sätt. Om det är en röd nyckel, eller om det är en pickaxe, eller om det är en spade, eller om det är en flimsy cutter, så det får vi se. Men, det var i alla fall all tid som vi hade för The Escapist 2 idag. Om du gillar The Escapist 2 med mig och... Just det, fan, jag glömde helt av. Jag menar...
glöm då inte som vanligt att slå på den där gilla-knappen, prenumerera om du inte har gjort det, så hörs vi nästa video. Ha det så bra och hej då! Hej då! Borgby. Borgby.